Det är som att du tar på dig dina egna handklovar och lider snällt och är glad för det. God morgon, god middag, god kväll, fantastiska, modiga sanningssökare. Vi är nu ungefär 11 820 prenumeranter på den här kanalen. Så det är en stor chans att du är ny här. Om du är ny här, mitt namn är Aida, jag är frihetsaktivist och researcher. Och jag använder min research för att ta fram information och nyheter som mainstream media undanhåller för dig och medvetet är lite luddiga om. Så om du är ny här, välkommen, överväg att prenumerera, se den här videon och hjälp mig sprida viktig information så att vi alla kan vakna och se vad det är som pågår runt omkring oss medan vi sitter fast i våra upptagna liv och har fullt upp med arbete, barn, familj och så vidare. Idag ska vi prata om någonting riktigt spännande. Och det här är en sån här story där du får veta en sida av informationen, men så finns det en baksida som du inte får veta. Och det är typiskt så mainstream media jobbar. Det är för att du ska hänga med på tåget och göra så lite motstånd som möjligt, bara tycka det är en bra idé och haka på. Men det här är inte en bra idé, så låt mig ta med dig på en resa genom framtidens städer. Har du hört talas om C40-städer? Om du inte har hört begreppet C40-städer, då kanske du har hört talas om 15-minutersstäder. Och om du har hört talas om 15-minutersstäder så har du förmodligen fått höra att det är ett koncept där allting kommer ligga i närheten. Det kommer vara billigare och bättre att leva och det är bra för klimatet. Och klimatet är vad allt det här handlar om idag. Allt som vi ska prata om landar under hela den här klimatbubblan. Och vad har klimatbubblan sin grund i? Agenda 2030. Och vad du tittar på här är den officiella sidan för organisationen som heter C40-städer. Här beskrivs C40-städer som stora städer runt om i världen som på ett brådskande sätt arbetar med att nå klimatmålen. Och här jobbar man tillsammans i ett nätverk av olika sorters medlemsstäder som ska se till att nå en del mål och uppnå en del riktmärken för att få vara medlemsstäder. Och det är för att bygga en mer hållbar framtid. Allt enligt de här värdeorden som Agenda 2030 har. Här berättar organisationen vad de gör. De påverkar den globala agendan med dessa klimatmål. Och detta gör de med just det här som heter C40-städer. C40-städer är 15-minutersstäder och de kallas 15-minutersstäder därför att större städer delas upp i segment. De kallar det distrikt. Känner du igen det från någonstans? Där delar man upp dessa stora städer in i olika distrikt där det ska ta högst 15 minuter att gå till vad man än behöver inom sitt distrikt. Och dessa distrikt delas upp med olika sorters gränser. Och du får passera dessa gränser 100 gånger per år högst. Och då tänker du, hur ska de hålla koll på vart någonstans jag åker 100 gånger? Så för att du ska ta det någonstans 100 gånger per år behöver de hålla koll på dig. Och därför införs någonting som heter traffic filters. Ja, det är kameror. Så det kommer finnas kameror precis överallt som skannar din registreringsskylt. Därför kan man också se hur många gånger du passerar olika gränser med en bil. Och på det sättet så kommer de också att bötfälla dig ifall du passerar fler gånger än du ska under ett år. De kör en trial i Oxford. Det här kommer vi komma in på längre in i videon. Där har människor varit extremt tydliga med att de inte vill ha detta. Och det gjordes en undersökning i Oxford kring just detta. 93% var emot det här. Bara 7% var villiga att gå med på den här planen.
Har du hört någonting om det i media? Nope, det har knappt de heller, därför att det här censurerades precis överallt. Människor förstod vad det här innebar och förstod hur det här skulle begränsa deras liv helt och hållet. Så de klagade, de ringde till politiker och de startade demonstrationer och namnunderskrifter och de kontaktade alla ansvariga för det här. Så istället för att dessa politiker besvarade kritiska frågor och besvarade det här motståndet, vad gör de istället? De kontaktar sociala medier och mainstream media för att säga att de blir trakasserade i sitt arbete på grund av detta och att konspirationsteoretiker har skapat en massa lögner och fake news och disinformation och missinformation kring det här projektet. Och på det sättet så har mainstream media bara sett till att helt och hållet tysta alla kritiska röster och frågor och allting och istället bara postar om hur bra det här är och alla nyheter handlar om hur vi kommer på ett bättre sätt hjälpa klimatet och massa sånt här. Så det är vad som har hänt i Oxford. Vi ska gå in mer på det. Men så tänker du, hur utspritt är detta egentligen? Och det här samarbetet mellan de olika städerna och hela den här organisationen har ju en styrgrupp. De har bestämt vilka typer av medlemspunkter som man ska ha, alltså olika riktlinjer för att man ska kunna vara medlem som stad, så man måste uppnå vissa mål. Så runt 1 januari 2021 så har den här styrgruppen bestämt vilka kriterier man ska uppnå som stad för att vara medlem i detta. Och just nu är det alltså 97 stycken C40-städer. Det är alltså 97 städer i världen som har implementerat eller håller på att implementera. De är alltså så pass... de har jobbat in det så pass mycket att de är medlemmar i den här organisationen i 15 minuters städer. 97 städer med 700 miljoner invånare. Det påverkar alltså 700 miljoner invånare just nu. Och som vanligt, som när vi läser de här hållbarhetsmålen och Agenda 2030, ingen av de här säger ju någonting läskigt eller hemskt, utan det är när man tittar på hur det här ska implementeras som man behöver höja ett ögonbryn. Fram tills dess låter allting faktiskt jättebra. Det låter skitbra att man ska titta på hållbarhetsmålen, att man ska ha renare luft och en massa sådana här saker. Det låter ju jättebra, annars hade ingen gått med på det här. Men det är när man tittar på hur det här ska tas fram, vilket väldigt få människor faktiskt gör, utan de hör någon ordbajsa om det här ska bli så här bra och vi vill att alla ska leva utan fattigdom och svält. Ja, uppenbarligen vill alla det, självklart. Hur det ska hända är en helt annan sak. Och det är samma sak med dessa riktlinjer och medlemspunkter. Allt det här kommer som vanligt finnas länkat nedan i beskrivningen till den här videon. Alla länkar som jag använder och har hämtat min research från finns här. Men det intressanta här just nu är den här styrgruppen. Vilka sitter i styrgruppen för den här organisationen som kommer överens om de här sakerna? Här har vi några. Los Angeles, ja men självklart. Och så har vi Boston, Bogotá. Vad har vi mer här? Köpenhamn. Vi har Dubai. Hongkong och så en massa andra, Milan, Seattle. Och här kommer vi till, Stockholm. Så om du tänkte att det här är någonting för en massa stora städer som är långt härifrån och inte har med oss att göra, till exempel Dubai, så ska du veta att här har vi Anna König Järmyr. Stockholm arbetar aktivt på detta och sitter i styrgruppen för C40-standarderna. Whoopsie! Här är en bild från World Economic Forum.
Och nu tänker du, World Economic Forum, vad har de med det här att göra? Är inte det en annan organisation? Jo, men World Economic Forum driver ju på United Nations och den här Agenda 2030, det är ju deras bebis. Så självklart är World Economic Forum i bakgrunden. Här är en stad och det är uppdelat i... Bilden föreställer ditt liv. Här är ditt hem. Och du har 15 minuter åt olika håll att ta dig till olika saker. De vill måla upp det så fint genom att du är engagerad i ditt community. Kul att ditt community består av en 15 minuters promenad. Det är ditt liv här. Det är ditt liv. De tycker att ditt liv är 15 minuter hit eller 15 minuter dit. Så vi pratar om Oxford förut. Så här ser deras stadsplan ut i olika distrikt. Och här är en annan. Vilken fin Hunger Games-karta. Don't you think? Det som du ser här är de olika distrikten. Runt omkring går det en väg. Och de kallar det för ring roads. Det är alltså en väg som ska gå runt hela kartan. Och in till olika ställen. Så om du behöver ta dig någonstans, till exempel ditt jobb kanske utanför ditt eget distrikt. Du kanske har föräldrar som bor i ett annat distrikt. Du kanske har föräldrar på ålderdomshem eller vad som helst. Vi har ett liv och vi behöver ta oss till ställen. Men då finns alltså en ring road och den kan du ta för att ta dig runt till ett annat ställe eller att du faktiskt behöver bilen för att ta dig runt. Då innebär det här att det är där kamerorna kommer finnas på de här ställena som gör att du blir fotad och filmad hela tiden så att de vet var du åker. Så att du kan böta om du har brutit mot dina klimatregler. De som förespråkar det här och har skapat den här planen, de hävdar att den här idén kom av effekterna av pandemin och de upptäckte att människor efter pandemin inte rör sig över så stora områden längre utan att de håller sig mer eller mindre i sina egna områden. Så därför skulle det vara bra för klimatet att man tar bort trafiken innanför sina områden så att alla kan gå överallt på 15 minuter. Faktum är att det är bara om man är lite lättlurad som man tänker att det här är någon ny idé. Men det är det givetvis inte. Det är planerat sedan långt innan. Har man hängt med i de här World Economic Forum-videorna ett tag så vet man att de planerar allting 50 till 100 år i förväg. Så pandemin var ett sätt att få människor att vänja sig vid de här sakerna och stanna mer runt omkring sina egna områden. Och vänja sig vid att inte resa. Det är väldigt intressant. För tänk, om du inte ens får lämna ditt distrikt 100 gånger per år på grund av någonting som de kallar carbon tax. Det är någonting som de pratar om. Att man får en sorts poäng på hur mycket... att man får någon sorts poäng på hur klimatvänlig man är. Så tänk dig att du ska ta familjen och åka på semester. Om de inte tillåter att du lämnar ditt distrikt ett visst antal gånger per år, hur tror du det kommer vara att resa fritt? Ta familjen, resa jorden runt, flyga någonstans. Så du ser hur det här bara eskalerar. Och det här är den lilla biten de berättar för dig nu så du kan vänja dig vid det. Så att du kan tycka att det är en jättebra idé. För det finns redan folk som går omkring med klimatångest redan nu. Så om du inte känner till den här äckliga ödlan, det här är Klaus Schwab. Han är bossen för World Economic Forum. Han är ansiktet utåt för det. Har han hittat på alla saker själv? Nope. Så smart är inte han. Han är ansiktet utåt för de här sakerna. Hans enda jobb i princip är att han rekryterar en massa ledare runt om i världen som ska bli ledare, som till exempel presidenter och premiärministrar och sånt. Han stoppar dem i sitt lilla utbildningsprogram, Young Global Leaders.
och placera ut dem i olika regeringar och sen så får du rösta mellan någon av hans puppets, marionettdockor, och sen så tror du att du har röstat, att du faktiskt har gjort någonting vettigt. Men de du röstar på är redan ditsatta av de här lobbyisterna och globalisterna från början, så din röst betyder absolut ingenting. Sorry to break it to you. Han har pratat jättemycket om hur världen behöver se annorlunda ut och att ekonomin behöver startas om efter pandemin. Och det är inte så att man bara kan dagen efter att en pandemi är slut starta om ekonomin och börja planera hur man ska bygga om alla städer. Som du märker har det redan pågått under ett tag. Så du kan räkna med att det började för länge sedan. Och de ligger efter lite i sin plan nu. Och om man letar en massa på det här, nu har jag inte med mig den kartan, men de har detta på sin hemsida, ett schema på hur saker ska gå till och ungefär när. Så de ligger efter i det här schemat. Den här pandemin borde egentligen varit 2016, 2018, någonstans däremellan dessa åren som vi har haft med pandemin. Så det här med smarta städer och 15 minuters städer och allting, vi skulle redan egentligen varit där nästa år, skulle det varit färdigt. Så det är väldigt intressant, och därför, om du upplever att saker går snabbare, vilket de gör, de accelererar de här sakerna. Han har uttryckligen gått ut och sagt att vi måste accelerera de här hållbarhetsmålen för att det är sån kris kring klimatet. Det är inget kris kring klimatet, utan det är att de ligger efter i sitt schema. Vi har reagerat starkare än de trodde. Många människor har vaknat upp och många människor har börjat klaga, göra sin egen research och göra motstånd. Så de ligger efter 2-3 år i sin plan. Är inte det fantastiskt? 2019 skrevs en artikel. Idag inleder klimat- och miljösamarbetet C40 Cities sitt toppmöte i Köpenhamn. 2019. Så om de säger att den här idén startade med pandemin. Idag onsdag samlas representanter från världens större städer i Köpenhamn, som är värd för klimat- och miljösamarbetet C40 Cities största toppmöte någonsin. Mer än 2000 personer anmälda till C40 World Mayors Summit 2019. Och bland talarna finns USAs tidigare vicepresident Al Gore, som 2007 tilldelades Nobels fredspris tillsammans med FNs klimatpanel IPCC. Och de som var med här är ju givetvis vår lilla stockholmare. Här är en kort faktaruta om C40 Cities Climate Leadership Group. Ett klimat- och miljösamarbete mellan 94 storstäder runt om i världen. 94 då, det är 97 nu enligt deras egen hemsida, så att de här trycker på ordentligt. Som arbetar aktivt för att skapa sundare och mer hållbara städer, som har förpliktigat sig till att nå klimatmålen i Parisavtalet. Medlemsstäderna representerar en befolkning på mer än 700 miljoner invånare. Några exempel på medlemmar är Stockholm står först. Om du har hängt med här sedan den här kanalen började spotta ut dessa typer av videos. Min kanal handlade om mental träning innan och hur man gör sig själv till en mycket skarpare människa. Men jag fick släppa alla de planerna på att göra det här istället. Så om du har hängt med det senaste året, då har du sett att jag har börjat prata om de här sakerna. Och för ett par månader sedan gjorde jag en video som handlade om en stad i Saudiarabien som byggs helt från grunden. Den byggs mitt i öknen mellan 2 glasväggar. Och den här staden kallas just nu för The Line. Jag rekommenderar dig att se den här videon. Den är på engelska. Jag tror inte att den har text ännu, men det kan jag fixa. Den här staden, The Line, den byggs på precis det här sättet som jag pratar om de här planerna C40 i städerna. Det är lätt att ta sig överallt. Det är massa grönska. Givetvis konstgjort. Allting är konstgjort. Hela staden är konstgjord. Men den är byggd på precis det här sättet. Och
Du kan se bilder och videos i den här filmen. Det finns också länkar under den videon så du kan gå rakt in på hemsidan för att se hur The Line är uppbyggt eller håller på att byggas. World Economic Forum skrev den här artikeln 2021 och den beskriver lite hur det är tänkt att man ska leva och bo och hur bra det är för alla. Någonstans i texten irriterade jag mig på, här står det 15 minuters städer är till att de organiserar om utrymmet omkring dig så att du som jobbar, du kan bo nära ditt arbete. För det är precis vad människor ska göra mer av. Du ska arbeta mer, du ska vara närmare ditt jobb. Så du inte behöver åka någonstans och kan så du inte kommer ifrån ditt lilla liv, din lilla bubbla. Det är där de vill låsa in dig. Om man tänker sig, men om jag vill ut i naturen och ut i skogen. Det har de också tänkt på såklart för att de ska ta de här vägarna som det är trafik på nu och bygga till fina parker och grönska och allting så att du är i naturen. Jag tror att de som pratar om naturen på det sättet aldrig någonsin har varit i naturen. Vad är det att inte gilla, undrar de. Det här är helt perfekt. Och eftersom människor såklart som har sett det här säger att det här är inte 15 minuters städer. Det här är snarare 15 minuters fängelser. Så vill de förändra tankesättet här. Att se det inte som en 15 minuters stad, se det som en 15 minuters bas. Där du blir påmind om vad ditt område är, vad ditt community är och du kan vara mer engagerad i ditt community. Och det är enkelt för dig att nå precis allting som du behöver. Så det är bekvämt för dig. På The Global Research skrevs en artikel 11 januari det här året. Om just de här städerna och hur det här är tänkt att funka. Det här är målet Net Zero Carbon och de kallar det för nästa lockdown. Här är någon som inte låter sig luras utan de förstår att det här är en annan typ av lockdown. Så istället för att göra som de gjorde innan, vilket misslyckades, människor världen över blev jävligt förbannade och över det här med lockdowns och allting och de förstod att det här inte skulle vara hållbart. Så kommer den här klimatgrejen istället så att nästa skrämseltaktik är inte covidpass eller vacciner eller någonting. Utan det är klimatet. För där har de fler människor nu som är troende. De flesta covid-vaccintroende är inte troende längre. De har tagit sina och upptäckt att varför är jag sjuk hela tiden i alla fall. Och så vidare. De flesta. Det finns en liten grupp kvar med troende människor. Men oavsett vad så är detta det som är tänkt att hålla oss i våra små bubblor. Så britterna då har ju börjat protestera. De ser snabbt hur det här kan gå åt hela helvetet. Och säger att de inte tänker vara statens fångar. Och de säger att istället för att det här ska vara någonting som hjälper mänskligheten och planeten. Så är det inget mer än ett sätt att övertala, begränsa, övervaka och ta ifrån människor deras rättigheter. Och precis som jag sa, du kommer inte få åka var du vill, när du vill eller hur många gånger du vill. Utan du kommer vara bedömd av en så kallad carbon credit score som är en poängsats. Beroende på hur många gånger du blir bötfälld eller hur många gånger du åker om du skiter i det här helt och hållet så räkna med konsekvenser. Så det är inget annat sätt än att hålla dig begränsad och tro att det är bra för dig. Det är som att du tar på dig dina egna handklovar och lider snällt och är glad för det. Så i Oxford där det här händer och där människor har klagat och där de kör en trial just nu, alltså en prövoperiod, så har de alltså ett mål som heter Net Zero Carbon Oxford och den visionen är till 2040. Så till 2040 är det tänkt att de ska ha zero carbon. Okej, lycka till. Oxford
är planerat att bli uppdelad i 6 distrikt. Det står här att elstängsel har placerats ut på vissa vägar för att se till att invånarna håller sig i sin egen zon. Jag har inte verifierat just det. Det står i denna artikel. Jag kan tänka mig att det sätts upp sådana stängsel runt och omkring de vägar där det är svårare att ha någon form av övervakning. Tycker inte du att det är lite roligt att de sitter och pratar om detta, hur du ska hålla dig hemma, hur du ska uppnå klimatmålen, hur du ska få dina carbon tax credits och hur du ska se till att rädda planeten genom att hålla dig i din lilla bubbla och inte äga någonting och inte ha någon bil, medan de tar varsitt privatplan, varsin privatjet till Davos varje år. De tar sitt privatjet var de vill, när de vill, medan de sitter där och äter god middag, köper prostituerade och sen flyger tillbaka i sina privatjet. Om inte det får dig att fundera, så då är det nog kört för dig. Så allt det här måste ju betalas och sponsras och pushas av någon. Det måste komma pengar från någonstans för att de ska trycka på dessa planer och betala alla rätt människor och så vidare. Låt oss titta på vilka som gör det. Här har vi lite olika strategiska fonder. Här har vi major funders. Ministry of Foreign Affairs Denmark. UK Government. Något som heter BMU. Sen har vi Clear Air Fund, Climate Networks, Inca Group som äger IKEA. Global Environmental Facility. L'Oreal av alla. Oak Foundation. Massa olika fonder och foundations för att alla dessa foundations gör att det är skattefritt. FedEx. Google. Så om du tänkte, hur kan man hålla det här hemligt? Folk kan väl bara googla sig till det? Nope! För att Google pushar ner de här resultaten som visar hur mycket kritik det är kring de här städerna. Och kring hela den här klimathysterin. Det vi är intresserade av är att gå in på NREP. Den som är i mitten där. NREP som vi gick in på här. Det är fastighetsbolag som verkar i Norden och de är till för att hjälpa till att bygga detta och pusha detta i våra städer. Partnerskap med C40 för 15 minuters staden. De har inlett ett samarbete med det globala borgmästarnätverket C40 för att finansiera ett program för gröna och blomstrande kvarter där vi testar konceptet 15 minuters staden och ge städer möjlighet att implementera ambitiösa koldioxidneutrala stadsdelar med människor i centrum. NREP är ett fastighetsbolag som investerar, utvecklar, förvaltar och innoverar allt för att göra fastigheter bättre. Det vill säga, de skapar fastigheterna som du kommer att vara inlåst i. Så man pushar saker på det här sättet med rätt människor, rätt politiker, rätt röster för att man ska få fram det som man vill utan att du får vara med och säga någonting om det. Det här är ingenting som du har fått rösta om. Det är ingenting du har fått välja. Har du fått välja om du ska ha 15 minuters promenad till allting som någon annan anser att du behöver? Nope. Är det någon som har frågat om du tycker att det här är en bra idé eller ett bra sätt att förbättra klimatet på? Nope. Ändå händer de här sakerna precis ovanför ditt huvud hela tiden och du har ingenting att säga om det. Och det är för att det är precis rätt människor på de platserna som ska göra de här sakerna och alla de placeras ut där utan att du har någonting att säga till om det. Så när du röstar så röstar du på människor som redan är satta på sina ställen för att genomföra de förändringar som ska genomföras. Så du röstar redan mellan vilket ansikte du ska få se medan de här förändringarna pågår. Du får aldrig rösta
på om de här förändringarna kommer hända överhuvudtaget. Det är en stor skillnad. Jag vill göra en parallell till någonting annat som du kanske inte har hört talas om, någonting som heter The Uber Files. När Uber kom så var det ett sätt att få in hos människor att det här handlar om delad ekonomi. Det är någonting som World Economic Forum pratar om hela tiden. Delad ekonomi, delad ekonomi. Det är hur vi ska dela alla saker. Om du har sett mina tidigare videos så vet du att jag pratat om World Economic Forums plan om hur man ska dela lägenheter, hur man ska dela allting så att du inte äger någonting utan du kommer dela det. Det här är precis ett steg i den riktningen. När alla människor placeras i städer så kommer vi att behöva dela lägenheter. Det finns redan i deras plan. Och eftersom du inte kommer få köra precis vart du vill så kommer folk upptäcka att bilar är dyrt att äga. Det är bättre att jag tar och delar bil med någon annan. Och då är det fortfarande inte ni som äger det, utan ni kommer få åka delad bil till olika ställen. Och det kommer förmodligen vara någon form av flygande bil eller elbil eller någonting som de tycker är godkänt. Och Uber Files är någonting som har pushats ut av politiker och lobbyorganisationer för att man ska få in det här med delad ekonomi hos människor. Och vad Uber Files är läckta dokument som visar hur de mutade och pushade med hot och våld och pengar och samarbetade med World Economic Forum för att få igenom detta med Uber och delad ekonomi. Och allt det här såldes vidare som en jättebra idé för att det skulle ge fler människor jobb och det skulle också skapa fler möjligheter och så vidare. Under tiden som det här implementerades så fick man göra lagändringar för att man skulle genomföra den här Uber-transitionen. Och de spenderade $90 miljoner på lobbying och PR. Står det i deras dokument som har läckt. Finns också nedan att läsa. Så om du fortfarande inte är övertygad om hur det här är en väldigt mörk utveckling. Låt mig påminna dig om en artikel som jag har delat i tidigare videos, säkert 2-3 gånger tidigare för den är så himla viktig. Som skrevs 2016 av en World Economic Forum anställd som heter Aida Aken. Hon beskriver en framtid där året är 2030, du äger ingenting. Och du har ingen privacy, du äger inga kläder, ingenting. Utan allting kommer att köras hem till dig. Eller flyga hem till dig med drönare till och med. Och alla bor i städer. Allting som du använder lånar du för att alla delar allting med varandra. Alla delar bil, lägenheter, allting. Så din lägenhet äger du inte utan när du inte är där, när du är på jobbet så är det någon annan som använder det för något möte eller någonting. Folk transporterar sig mycket lättare, allting ligger mycket närmare, mycket bättre så ingen äger en bil. Och det är klimatsmart. I staden betalar man inte hyra därför att någon annan använder din lägenhet när du inte använder den. Och hon säger att mitt vardagsrum används för möten när jag är borta. Ibland så kan man få för sig att laga sin egen mat. Och när man vill göra det så kommer alltså köksutrustning med en drönare eller med en bil. Det finns alltså ingen köksutrustning. Du bor i ett skal, i en låda. När du ska klä på dig kläder så kommer de också, för att alla delar kläder med. Och allt det här säljs in så fint genom att allting är gratis. Du behöver inga pengar. Så du har inga pengar. Intressant. AI och robotar, de känner dig så himla väl så de vet vad du vill äta, de vet vad du vill ha på dig. Det du jobbar med det är knappt jobb längre utan det är bara väldigt enkelt. Du kan ta ett möte här, ett möte där och allting är digitalt.
Sen kommer vi till det riktigt intressanta. Hon beskriver att min stora oro är alla människor som inte bor i staden. De som bor utanför. De som vi tappade bort för att de tyckte att den här teknologin var lite överväldigande och de har inte riktigt förstått fördelen med teknologin. AI tog det mesta av våra arbeten och de kände sig hotade av det. De ville inte anpassa sig efter stadslivet. Och de bor utanför staden och har skapat sina egna små communities. Och de bor i övergivna hus. Det är så det beskrivs, de som bor utanför staden, ute på landet. Hon skriver också att ibland kan jag bli irriterad för att det finns ingen riktig privacy på det sättet. Var man än går blir man registrerad och filmad. Allting som jag gör är ju, det finns på video, finns på kameror överallt. Men det är ett bra liv. Och det finns ingen kriminalitet. Det finns inga klimatkriser längre. Inga problem med invandring och sådana saker. Hur ska de genomföra det här då? För folk kommer ju inte vilja, alla kommer inte vilja flytta in till städerna. Det har de också en plan för, så är det. Eftersom allting är beskattat på grund av carbon credits så kommer alla människor som bor utanför och använder bilen och lever som normala människor kommer att beskattas högre och högre och högre. Allting kommer kosta mycket mer för alla människor utanför. Så till slut kommer människor tvingas in i dessa städer. Så när de säger you will own nothing and you will be happy så är det inte för att du aktivt kommer att välja det på det sättet. Du kommer att vara tvungen. Och återigen, om du har sett mina tidigare videos så har du sett hur fler och fler bolag skapas för att köpa upp människors hus som inte längre har råd att ha kvar dem utan att de hyr sina hus istället. Ännu ett steg till att inte äga någonting. Och steget efter det är såklart att du upptäcker att nu är det för dyrt att köra. Jag har inte råd att ha bil, jag har inte råd att köra, jag har inte råd att handla mat. Så det är bättre att jag flyttar in till staden, den 15 minuters staden. Där allting är inom gångavstånd och allting är lättillgängligt för mig. Och till slut ger jag upp mitt liv ute i det fria, i naturen, i mitt hus och bor i den här staden. Kunskap är makt. Nu när vi vet de här sakerna så kan vi aktivt välja att göra någonting åt det. Och människor i Oxford gör någonting åt det. Trots all censur, trots all shadowbanning, trots att massmedia försöker tysta dem så har jag ändå lyckats hitta vilket stort uppror egentligen det är kring det här. Det är alltså 7%, bara 7% av människorna i Oxford som kan acceptera den här planen med 15 minuters städer. 7%. Resten är fullkomligt totalt emot det. Och de har kritiserat det här så mycket så att politikerna och de som jobbar med det har varit tvungna att tysta det så pass mycket att de säger att konspirationsteoretiker trakasserar dem i deras arbete. Att de känner sig hotade till livet. Vi vet mycket väl att de inte är hotade till livet. Utan vi vet att de har fått frågor som de inte kan svara på. Vi vet att de har fått kritik. Och vi vet att de har sett igenom hela den här planen och vägrar anpassa sig efter den. Och mainstream media gör vad mainstream media gör. Du såg ju, Google är en av sponsorerna för C40-städerna. Så det är allt du behöver veta. Som vanligt säger jag till dig, gör all din research själv. Jag har jättemånga länkar till den här videon, jättemånga källor. Gå in på varje artikel, läs den själv. Gå in på C40, gå igenom hela sidan. Gå in och kolla vilka de sponsras av. Vilka som driver detta. Sök. Det är väldigt, väldigt spännande. Ring några samtal, ställ frågor. Det här är riktigt, riktigt intressant. Och vad vi kan göra åt det här, det är att vi gör exakt samma sak. Vi lyfter frågan, vi ser till att det hörs. För just nu hörs det inte mer än att det bara är positiva röster till det här. Det hörs inte.
Så vi måste höras. Vi måste säga att jag vill inte leva bevakad av allting. Jag tänker inte betala någon carbon tax. Jag tänker inte gå överallt om jag inte vill. Jag tänker inte vara begränsad inom min 15 minuters bubbla. Jag tänker inte leva så. Så säg till exempel att du har dina föräldrar på ett ålderdomshem i ett annat distrikt. Du kommer att besöka dem fler än 100 gånger på ett år, förmodligen. Och med tanke på att du kanske ska ta dig till ett jobb i ett annat distrikt. Du behöver kanske träffa någon annan. 100 gånger på ett år är inte så mycket. Det är vad de bedömer att din frihet är värd. 100 gånger ska du få göra någonting annat än din lilla bubbla. Det är vad din frihet är värd. Medan de åker privatjet världen över för att bestämma saker åt dig. Klimat eller inte, tycker du det här låter rättvist? Vilken idiot går med på det här? Oavsett vilken sorts klimatskräck du sitter i, vilken idiot går med på det här? Den som går med på det här har fullkomligt gett upp hela sitt liv. De har inget liv, inget ansvar, ingen önskan att leva överhuvudtaget. Familjesemester till Bahamas, glöm det. För då har du carbon tax att betala resten av ditt liv. Ställ fler frågor rörande detta. Vad händer om? Hur ser det ut ifall? Massa sådana här frågor. Jätteviktigt att ställa. Vad händer ifall? Föreställ dig ett liv i frihet. Det här är inte frihet. Det du lever i nu är inte heller frihet. Det här är ett steg efter det. Vi lever inte som vi ska leva längre. Det är inte tänkt att vi ska sitta på ett kontor eller ett jobb 8 timmar om dagen där någon annan bestämmer vad vi ska göra. Hela det systemet är fel från början. Det är inte frihet. 8 timmar varenda dag i hela ditt liv ska du sitta i skolan eller på kontoret. Sedan är du skitgammal, orkar inte eller har inga pengar att göra någonting. Är det ett liv? Vi lever inte ett liv som vi ska göra längre. Vi är redan inlåsta i städer. Sen blir det bara värre. Om vi inte samlas och gör någonting kring det. Om vi inte tillsammans klagar och lyfter upp de här negativa, mörka sakerna som de inte berättar för oss. Det är det viktiga. Så vad tycker du att man ska göra åt det här? Vad tycker du att vi kan göra som enskilda, privata, små människor som ska tryckas in i dessa 15 minuters fängelser? Vad tycker du att vi kan göra? Jag vill jättegärna höra förslag på lösningar i kommentarsfältet. Jag älskar att fokusera på lösningar och vad vi kan göra. Jag tycker det här är superviktigt. Och vi har ett fantastiskt tillfälle att verkligen höras nu. För att de skickar ut lite artiklar om hur bra allting är. Men om vi gör som människorna i Oxford, innan vi kommer till en speciell trial där de ska testa det här på oss och sen aldrig ta bort det. Moms var en sån grej som skulle testas under en viss period för att återställa någonting. Sen har det varit kvar. När någonting ska testas så kan du räkna med att det implementeras nu och sen ger de dig någonting annat att fokusera på så att du glömmer bort det. Och sen lever du den nya verkligheten som de har bestämt. Så, jag vill höra förslag på lösningar. Vad kan vi göra? Hur kan vi höras? Vad kan vi aktivt göra för att vända den här grejen innan folk börjar gå med på det helt och hållet och innan man börjar testa på oss? Om du har hängt med så här långt, underbart, bra jobbat, bra koncentration. Prenumerera, gilla videon och så ses vi nästa gång. Hej då!